Här står vi i Gudhems klosterruin. Mm. Vet du vad detta är för någonting? Nej, jag vet inte det, Ola, för jag har inte påläst här. Jag vet en grej. Ja. Detta är ju i sig sagobok, men Jan Guillous figur Arn, hans tjej där, Cecilia heter hon, va? Mm. Hon blir ju inlåst i ett kloster, och det ska då vara, hon har ju inte funnits i verkligheten, men kan vi säga att vi kan säga att den är funnits i verkligheten. Men då var det här alltså Gudhems kloster. Ja. Men det är ju bara en ruin nu. Men ja, vi ska gå runt och titta. Var finns hon i så fall? Vi har hittat en sarkofag. Vi kan kolla ifall det kanske är, även om det är en fiktiv person, så kanske hon ligger där i sarkofagen då. Är det så du tänker? Ja, vi kan kolla ifall den här det är någon form av avbildning. Ja. Där uppe, ifall det är en man eller kvinna. Vi ska gå och kolla på det. Det står ju faktiskt vad detta är för någonting. Ja, vad är det då? Ja, det är drottning Katarinas Sunesdotter. 1250 donerade enkedrottning Katarina stor del av sin oerhörda förmögenhet till Gudhems kloster. Sina sista levnad så tillbringar hon här som leksyster. Bilden på drottningen på Lockhällen är Nordens största, förnämst av medeltida gravskulptur. Originalet finns på Statens historiska museum. Så det här är alltså en replika av det originalet som finns någon annanstans. Ja. Mm. Så att det är... Sen ifall kvarlevorna finns här. Man känner, det är lite Indiana Jones-känsla nu. Ja, det får man säga. Du vill att vi ska lyfta på det här locket, ja, eller? Men vad är viktigt att du gör? När jag lyfter på det här locket, vad är viktigt att du gör då? Jag kommer inte riktigt ihåg. Du menar att vi ska ha någonting som väger lika mycket? Eller? Nej, det är inte det. Jag tänker lite på arken här nu när den öppnas. Ja, vi måste blunda. Vi måste blunda. Ja, även ifall de älven är bedårande sköna, så kommer någonting hända. Beautiful. För det såg man ju på han tysken där. Hans ansikte rann ju bort helt och hållet. Ögonen ramlade väl ut och smälte väl, va? Ja, han smälte helt och hållet. För han tittade. Men nu går vi inte så långt och lyfter på detta locket. Jag tror inte vi har muskelkraft att göra det heller. Nej. Om man ska vara helt ärlig. Även om vi är starka pojkar i våra bästa år, Olof, så tror jag faktiskt vi får lämna locket därhen. På sarkofagen. På sarkofagen. Ja. Cisterciensiskt kloster. Vad sa du att det var? Cisterciensiskt kloster. Ja, det var ju det jag sa. Ja. Ja. Det är ett ord som inte jag använder dagligdags. Nej, jag använder det inte heller. Jag kan nästan inte säga det. Det är samma sak som den där hjärtstartaren som heter... Vad heter det nu igen? Hjärtstartaren. Ja, det är likadant som den orden. Ja, det är lite krångligt. Men ruinen, vad säger du om det, Ola? Jag tycker den är fin. Ja, men det går väl att stirra sig mätt på det också. Ja, den här gråa färgen. Man får inte beträda murarna här heller, för det är växtligheten där. Det är tydligen någonting som verkar vara väldigt fridlyst. Ja. Och här vill inte jag gå in på vad det är för typ av flora vi bevittnar. Jag tycker det ser ut som gräs. Ja, det är nog mycket gräs också, tror jag. Plus att det är någon sån här... Nej. Där har, nej. Vi håller oss till björnlokan och... Ja. Hundkäxen, helt enkelt. Vigvattenkärl är detta. Vid in- och utgående bestänkte man sig med vigvatten. Invigt vatten, bland annat med salt. Men här har vi kvar definitionen på vigvatten. Ja. Och det är, invigt vatten är då blandat med salt. Så det betyder att havet är en stor pöl med vigvatten. Om man nu tänker sig att det... Kan man dricka det? Man kan ju inte göra, jag vet inte. Peter Apelgren säger att när han är Lotus Olsson så kan man vinna så mycket vigvatten som man orkar dricka vid ett och samma tillfälle. Ja, det är ju inte så mycket då. Jag tror det att om salthalten överstiger en viss procent så blir det ett minusspel i kroppen. Uh-huh. Men det där kan vi inte sitta och bara låta käften glappa om, utan här får vi kolla upp i så fall. Det också. Det här, du sa att jag hade lite svårt att få grepp om var vi befinner oss. Det är mycket gånger fram och tillbaka. Det är som labyrinter här. Ja, och jag ser det lite grann framför mig, Jack Nicholson med den stora yxan. Labyrintlikt. Spännande. Ja, det är så att du överdriver heller, Olof. Här känns det ändå som att de öppnar upp sig. Ja, här kommer vi ut i någon park. Mm. Och en kyrkogård faktiskt med en... Ja. Mm. Är det en runsten som ligger där borta? Nej, det är en bräda, va? Det är en vanlig bräda. Det ser ut som ett, någon form av gammal dörr eller någonting. Johan? Ja? Det här är nog sådana här skottgluggar som du snackade om. Där de hade sköt med armborsten. Det kan vara. Tror du det?
Men du får ganska lång mynning på armborste för att du får det att räcka ut. Ja, det är väldigt långt in där. Ja. Tråkigt om man träffar väggen och studsar tillbaka i ögat, eller hur? Var det vanligt förekommande att de hade sådana här armborstskyttar i klosterbyggnader på den tiden? Det kan jag nog tänka mig ändå. Alltså, jag tror ändå klostren satt på ganska mycket förmögenhet. Ja. Så som brännvin och god ost och sånt som vi har lärt oss, eller hur? Klosterost. Ja. Och senap och kolsyra dricka var de först med också. De hade mycket göttet i klostren. Därför var de tvungna att skydda sig med armborstskyddar. Hade jag varit lite små, som vi säger, flugsvapstinn viking och lite småsugen på fjällskanten. Visst hade jag gjort ett försök att komma över osten. Ja, det var så vikingarna, det första de erövrade i England, det var ju Lindisfarne och det var ju ett kloster. Ja. Tror du att det var ost och brännvin och vin och sånt? Ja, ja. Det är klart att det är väl det som är lockelsen i livet idag med. Så att vara munk tror jag kanske var lite underskattat. Ja. Jag tror att de hade bättre än vad historien vill göra gällande. Ja. Här är ju något altare där inne också. Ja, men jag kan faktiskt vara en annan. Alltså, man nu säger att trendsetters, influencers som jag pratat om innan. Det här är ju lite grann alltså den moderna köksön. Ja. Eller? Ja, det ser ut som det. Lite grann så. Ja. Jag står här och socialiserar och käkar klosterost och dricker brännvin. Ja. Och skjuter med armborstet lite grann på vikingar som försöker komma över. Vad tror ni tittare? Kan detta vara en köksö från föregångaren? 1000-talet eller vad är vi? När är det här byggt? Det vet vi ju inte heller. Någonstans där skulle vi tro det. Ja. Och det är ju faktiskt så att det absolut trendaste just nu är en köksö med granithäll. Är det så? Jag vet inte om detta är gneis eller granit. Jag har för mig att gneis är en metamorfos av graniten som har smälts om en gång till då. Det låter jag vara osagt, men jag gissar på granit. Och bakom där borta, där ligger Hornborgasjön. Ja, och det är där man kan då få en titt på tranorna om man nu är rätt ute. Om man är ornitologiskt intresserad. Ja, men det är ju inte vi, för den fågeln ingår ju inte i våra fyra, eller hur? Du har hittat någonting här, Johan. Ja, alltså det är ju lite grann så här att när man har följare så, här, så har man ju också ett ansvar. Vi har ju liksom, har ju blivit lite influencers nu också, ja. Olof. Och då skapar man inspiration åt andra människor. Och jag sa det innan så här att det som vi har sagt att en kyrka brukar innehålla, det är en huvudbyggnad och ett torn. Ja. Nödvändigtvis sitter ju inte de ihop, eller? Nej, det kan vi sidan av. Vid sidan av, va? Men på samma sätt som det finns, som vi pratade om förväxlingssvampar, vet du, du nämnde ju till exempel champignon och vit flugsvamp. Ja. Så det gäller att ha koll lite grann på detta. Ja. Och det betyder ju att allting med torn och en fristående byggnad är ju inte kyrkor. Nej. Och här har vi hittat ett tydligt exempel på att någonting som har de här två ingredienserna som vi pratar om, som är definitionen på kyrka, men som faktiskt är en förväxlingssvamp då. Det har ingenting med kyrkor att göra. Har ingenting med kyrkor. Men det har däremot ett torn och en huvudbyggnad. Och vad är det tornet då? Ja, tornet är ju där. Okej. Okay. Ja. Ja, nej, det och här har vi någon form av huvudbyggnad då, va? Ja, det ser inte ut som att det hör till en kyrka. Det här är ingen kyrka. Nej. Men ändå, om man bara går på torn och huvudbyggnad, så skulle en som inte är så kunnig som du och jag är. Men med tanke på de här röda byggnaderna skulle det kunna vara en gräsabonde som håller till här då? Ja, just det. Det skulle det kunna vara. För det luktar till det här vi står också. Vinden ligger i den här riktningen också. Ja, det gör så att det. Så att, men det är ju inte detta vi ska titta på egentligen. Nej. Utan det här är ju bara en liten parentes. Ja. För att göra ett förtydligande lite grann vad det är vi tittar efter och lära våra följare lite grann vad de ska leta efter. Så små tips kan man väl säga. Ja.